El hemma. El i produktionen. El. Överallt omkring oss. El, en självklar bit av vardagen. El har gett oss högre levnadsstandard. El, allt vad den ger märker vi vid elstopp. När gatljus slocknar, maskiner stannar och rulltrapporna inte går, då märker vi att vi är beroende av att el ska fungera. Pannan stannar därför att oljepumpen inte får någon ström. Och har man elektrisk värme så upphör naturligtvis också den att fungera. Men längre elavbrott är sällsynta. Det är oftast fråga om minuter. Så elstopp är inget hinder för elvärme. Lika lite som det hindrar oss att ha elektriskt ljus, hissar, frysboxar. Elvärmen är driftsäker och ren och bekväm. Den sköter sig själv. Man kan sitta och elda. Något bränsle behöver man inte fylla. Och den ger inte heller någon rök. När en ömtålig liten kommer in i rummet lägger man förstås ifrån sig pipan. Men utomhus möts våra barn av röken från tusentals skorstenar. Blunda. Håll för öronen. Och täpp till näsan. Och nu. Titta. Lyssna. Lukta. Det var ingen skillnad, va? Nej, just det. Elvärmen syns inte, hörs inte, luktar inte. Men känns så varmt och skönt. Och så bekvämt. Man gör en grovinställning efter årstiden på radiatorn. Och på en rumstermostat har man ställt in den temperatur man vill ha. Och sen sköter sig resten självt. Enkelt, va? Elvärmen reagerar snabbt för förändringar i rumstemperaturen. Det gör att man också kan ta vara på den värme som människorna i rummet själva avger. Och den värme som solen ger. Och när lamporna är tända så ger de faktiskt en hel del värme. Det ligger värmeekonomi i det. Och apropå ekonomi så har man nu fått erfarenheter som säger att elvärmen är konkurrensmässig också vad priset beträffar. Det har bland annat visat sig vid mätningar i några elvärmda villor i Hökåsen utanför Västerås. Att det kostade ungefär lika mycket som om villorna hade haft oljeeldning. Många andra fall bekräftar det. Att i väl isolerade normalstora villor blir den totala årskostnaden ungefär densamma som vid annan uppvärmning. I större, äldre villor blir det i regel dyrare. Men är inte fördelarna värda det? Kapitalkostnaden för elvärme är lägre än för oljeeldning. Medan de synliga årskostnaderna är något högre. När man har elvärme så är man storförbrukare av el. Och då får man en lägre taxa för all strömförbrukning. Det ligger ekonomi i det också. Och när vi är inne på ekonomi så ska vi se hur elpriset förhåller sig till prisutvecklingen i stort. Levnadskostnaderna har rakat i höjden år för år. Men elpriset, det är detsamma idag som det var för ungefär 10 år sedan. El har alltså blivit billigare och billigare i förhållande till annat. Alla tecken tyder på att elkraften också i framtiden kommer att vara billig. Och elkraften räcker. Vi har numera tillräckliga resurser och betryggande reserver. Hittills har den mesta elkraften kommit från våra vattenfall och det byggs ju fortfarande en del. Gottfrid Edholm i Tjomotis är en av dem som bor vid ett kraftverksbygge. Han måste flytta sitt hus som ligger för lågt då vattnet kommer att stiga vid regleringen. Hur många är det som kommer att beröras av den här vattenregleringen? Ja, det är i stort sett hela byn för att den ligger så lågt den här byn. Och vi är väl 13 bofasta bönder här eller jordbrukare och skogsbrukare här i byn. Vi har förlorat mark och skog. 49,7 hektar har jag förlorat här ovanför dammbygget i Seitevaara. Det är klart, men nu är det ju ett fåtal.
tiotal människor här, va? Du sa det var 13 stycken. Och så ser man till hela nyttan för hur många människor det gäller, för miljontals människor. Ja, då måste man ju säga det att det måste göras det här. Och vi har inga möjligheter att stoppa ett sånt här företag, vi enskilda. Visst har kraftverksbyggena fört med sig problem för en del människor. Och visst kan man beklaga ingreppen i naturen. Men det är priset vi betalt för vår höga levnadsstandard. Och det har ju också gett goda arbetstillfällen. Vad anser du om priset på elvärme? Det blir för dyrt. Vi har fått betala 11 öre kilowatt när de i Stockholm har betalt 7 öre. Och det tycker vi ju var tokigt. Det är länge sedan, det är förut. Nu har ju det blivit en utjämning, så vi betalar ju bara 7 öre kilowatt. Men det blir dyrare ändå, menar du, än om du hade haft oljeeldning? Ja, den här värmeeldningen, den går ju efter en annan tariff. Så jag betalar ju inte 7 öre kilowatt för alla kilowatt. Då skulle det ju gå alldeles på tok. Du sa att elvärmen var dyr, men lika fullt ska du ha elvärme. Varför? Ja, jag ska ha elvärme för att jag vet det att jag är 64 år nu. Och jag blir äldre och äldre. Och kanske ska stå på vedbacken och såga ved. Och mata in i pannan. Det tar jag inte på mig. Utan när de unga ska ha elvärme, då ska jag också ha. Nu byggs mest värmekraftverk som har kortare byggtid. Och som kommer att svara för en allt större del av energin till elvärme. Och snart har vi atomkraften här. Med obegränsade resurser. Man kan ordna sin elvärme på olika sätt. Det vanligaste är elektriska radiatorer. Det finns två slags radiatorer. Slutna, som är helt kapslade. De kallas också panelradiatorer. Och öppna, som också kallas genomströmningsradiatorer. Man bör också ha termostater. Helst en i varje rum. Det finns numera också elradiatorer med inbyggda termostater. Ett annat sätt är att placera värmekällan i taket. Elektriska ledare inbakade i isolerande material fästs i taket och täcks av vanliga takplattor. Det systemet ger strålvärme. Den värmer inte luften direkt utan de föremål som strålarna träffar. En annan form av inbyggd elvärme är värmeslingor i golvet. Det kan vara ett utmärkt komplement i till exempel hallar, badrum eller andra platser där man vill ha extra varma golv. Men det finns också elvärmesystem där värmen sprids med hjälp av vatten. I en vanlig värmeledningsanläggning kan man helt enkelt ersätta lågan med en elpatron som värmer det cirkulerande vattnet. Det är en enkel metod att förbättra värmesystemet om den gamla pannan eller skorstenstocken är dålig. Det finns också ackumulerande elvärmesystem. I en stor, väl isolerad vattentank värmer man vattnet under natten eller andra tider på dygnet då man kan få en särskilt billig ström. Det varma vattnet cirkulerar på vanligt sätt genom värmeelementen och avger värme under hela dygnet. Vid alla elvärmesystem värmer man naturligtvis också vattnet för hushållsbruk och bad elektriskt. Det kan ske antingen i en stor tank som ger vatten till alla kranar i huset eller i små genomströmningsvärmare vid olika tappställen. I köket och i badrummet till exempel. Vilket system ska man välja? Ja, i nya hus kan man välja vilket som helst. Men det är vanligast med termostatstyrda radiatorer. I äldre hus är valmöjligheterna naturligtvis mera begränsade. Elpannan är en vanlig lösning när värmeledningen är i gott skick. Radiatorer ligger närmast i hands om centralvärme saknas. För att få rätt system i huset måste man rådgöra med eldistributören om anslutningsmöjligheter och taxor och med annan fackman om installationen. Om man ska värma bostaden med el eller olja har diskuterat mycket i fackkretsar. Några som följer den debatten med intresse är sotarna. Vi saxar några meningar ur artiklar i deras tidskrift Skorstensfejarmästaren. Det skrivs så enormt mycket lögner om fördelarna med eluppvärmning. Inte hälften är sant. Den som inte vill kan låta bli att bada i lortvatten. Men invånarna i våra storstäder kan inte låta bli att andas luften, även om den är förorenad. Elvärmen är inte bara renlig. Den ger också en driftsäker och behaglig uppvärmning. Men alla dessa fördelar skulle antagligen ha spelat föga roll om inte elvärmen under de senaste åren
hade kunnat förbilligas så att den idag tål en ekonomisk jämförelse med andra värmekällor. Vad säger skorstensfejarmästare Valentin Olsson om det här? Ja, om jag ska bygga en ny villa så klart att det blir nog mycket billigare genom att jag slipper att bygga upp en skorsten. Installationen blir billigare mot att dra in oljeeldning och skorsten, element och så vidare. Men själva driftskostnaden blir nog billigare med olja. Jag tror att om den elektriska strömmen blir billigare, om ni är tacksam på den, så kommer de att utnyttja den ännu mer än vad de gör nu. Tycker du att det är någon nackdel det här att sotarejobbet är ett smutsigt jobb? Anställningsvillkoren för närvarande är ju ganska bra, för varje dag när de slutar sitt arbete så har de ju fria bad, och det badas under arbetstiden. För sotare och också för andra är det skönt att ha en bastu i huset på det utrymme som annars skulle ha gått åt till oljetanken. Vi saxar skorstensfejarmästaren igen. Elvärmens fördelar kommer bäst till sin rätt i villor och fritidshus. Men det börjar också tränga in i skolor, kontor och hyreshus. Elvärmen är driftsäker och ren och bekväm. Den sparar utrymme och man får all ström till ett lågt pris. Blunda. Håll för öronen. Täpp till näsan. Lyssna. Titta. Lukta. Ingen skillnad. El syns inte. Hörs inte. Luktar inte. Värme utan bekymmer.